Men vad fan håller du på med? Och jag har lovat att hjälpa dig med, vad fan, polis- och domstolsväsendet i vår tid. Förstår du? Vad fan? Vad fan? Fan? Vad fan säger du? Men det är ju kaos i deras polishus. De är ju fullt krig med demonstranterna. Fan också! Ja, men vad fan? Tänk lite själv då. Halmstad. Ja, vad fan? Nej, men nej, vad fan då? Jörgen med J. Vad fan? Vad skönt med något som är som det låter. Äntligen. Nej, vad fan? Vi kommer ihåg det här i alla fall, eller hur? Okej, ta det lugnt nu. Okej, Jörgen. Vad fan? Okej. Två framme. Vad fan? Var det inte mer du hade? Vad fan, jag såg dem då. Vad fan är det? Det var inte på plats då, vad fan. Ja, men vad fan? Jag är ledsen, det... Men vad fan har hänt? Värdetransportrån, korsningen Skånegatan, Berzeligatan. Jag? Ja. Nej, vad fan? Jag såg det ju från fönstret. Eller? Nej, men vad fan, kom igen nu. Vad fan har du gjort? Vad fan? Varför inte? Nej, men vad fan? Eller? Det här måste du ha tänkt igenom, kom igen nu. Vad fan, ingen har sagt till mig om att vi kör utan åklagare. Men vad fan, något måste det ge oss. Någonting. Nej, men vad fan? Johan, tjena. Tjena. Du, har du någonting åt mig? Vad fan? Men vad fan har han på med? Johan, vad är det? Vad gör du här? Du är blek. Sellberg säger att du har sagt upp dig. Vad är frågan om? Jag vet inte vad det som har hänt. Va? Vad fan har jag?